Ja, det är 40 år sedan den kom ut, århundradens kärlekssaga. Och den har sedan spritts över hela världen, lästs av väldigt, väldigt många. Och dessutom har det gjorts både pjäser och högläsningar kring denna. Det är Märta Tikkanens smärtsamma dikt som löper genom hela boken. Och den handlar om hennes förhållande till maken Henrik Tikkanen och hans drickande och supande. Välkommen hit. Tack ska du ha. För det är ju fantastiskt att den nu nytrycks och hemskt att den känns lika aktuell. Ja, det är ju det som är det värsta, ja. Alltså. Ja. Att världen då inte har gått framåt på den punkten. Nej. För det här handlar om en kvinna som bara försöker på alla sätt. Men det är också en kärlekshistoria i det här som löper hela vägen som gör att hon stannar kvar. Ja, det är det verkligen. Och det handlar ju inte om uppoffring utan det handlar ju om att jag fick en massa saker också av honom. Det svåra var ju detta med barnen. Alltså. Mm. Vad jag utsatte dem för. Mm. Mm. Och skulden. Naturligtvis. Mm. Du, om man börjar med, innan du läser, för det vill du ju att du ska göra. Jag har ju bett både Sanna och Anna att vara med här. För det här handlar om ett medberoende, verkligen. Så tänkte jag så här, berätta om kärleken först. Ni kunde inte vara ifrån varandra. Nej, det var ju det. Att det var faktiskt att århundradets kärlekshistoria på det sättet att vi hade väldigt svårt att vara ifrån varandra. Mm. Så att det tog ett 7 år innan vi kunde flytta ihop. Och det här förhållandet pågick ju då hela tiden. Han var gift när ni träffades. Han var gift och jag gifte mig för att bli av med honom. Och det hjälpte ju inte. Nej, faktiskt. Alltså, det är väldigt, det var ju enfaldigt. För det är nästan så att man måste veta att det var så för att förstå sen hur det här beroendeförhållandet och medberoendeförhållandet såg ut. Mm. Mm. Men läs nu så ska vi höra, för det här är, sa du själv, en elak dikt. Ja, alltså det är ju alltid roligast med de mest elaka. Mm. Jag håller med. Medan jag var borta brukade du gå till henne om morgnarna och lägga dig med henne och berätta om dig själv för henne. Men du ville vara solidarisk mot mig, sa du, så du ljög för mig när jag kom hem och sa att du bara pratat lite så där om ditt jobb och så med henne. Det gjorde du bara för att du var så solidarisk mot mig och inte ville att jag skulle bli ledsen. Hon och jag brukade träffas ibland och tala i telefonen däremellan också. Och vi talade också om dig och om att du ansåg att du ville vara solidarisk och ljuga. Och det gick en ganska lång tid. Men sen frågade jag dig varför du tyckte det bättre att ljuga. Och du sa att du älskade mig så mycket att du ville vara solidarisk mot mig. Det förstår du väl, sa du. Jag sa att jag faktiskt inte förstår varför du då låg med henne. Om du nu älskade mig så mycket att du till och med var solidarisk mot mig. Och då sa du att man har väl sina erotiska vanor som du vet, sa du. Och sen frågade du mig hur jag visste att du låg med henne. Och jag sa att vi talade om det också när vi träffades eller pratade i telefonen med varandra. Och du blev mycket upprörd. Hunden satans lögnhalsen, sa du. Har hon ingen känsla alls för solidaritet? Mm. Mm. Och det är en av de elakaste, därför läser jag den så gärna. Så här såg ni ut på den tiden. Vi vill ju se Henrik också som var en av de största författarna under sin tid i Finland verkligen. Och även där är vi på Sverige. Presidentbalen, minsann. Finlands finaste Ja, vi kan ju fråga, för ni har ju i er uppmärksammade serie intervjuat Märta också. Mm. Därför att det är ju så att det är ju skrämmande aktuellt. Mm. Fast det är 40 år sedan det skrevs. Vad känner ni när ni har läst den? Alla Märtas böcker har ju varit väldigt avgörande för mitt tillfrisknande. Att äntligen, när jag läste Århundradets kärlekssaga så var det så här, karting, karting, karting. Då kändes det som att det vände. Mm. Att man kan älska någon, men man kan också lämna någon. Även fast man tycker att det är Århundradets kärlekssaga. Men det som du berättar om i början, att det tog 7 år när ni kunde bli tillsammans och ni försökte göra allting för att bli av med varandra. När man då får någonting som man så hett eftertraktat, hur lämnar man då den personen? Ja, det är ju det. Ja. Alltså, det är ju precis det. Och jag har en liknande text i vår bok där det är sådär, här sitter jag nu i min nya vackra lägenhet och liksom har gjort det där. Jag har lämnat man jag älskar och det känns bara liksom... Mm. Ja, det skulle kännas underbart. Fel också. Ja, det är klart det gör. Men ibland måste man ju bara gå. Det är ju som du säger, det här med barnen. Och det var ju inte samma medvetenhet om det när du fick barn. Det kanske inte var att man pratade om det på samma sätt i alla fall. Nej, men man kände ju det.
Ja, det är klart. För det är så lätt att man bara tittar på det här destruktiva, det hemska. Du har skrivit om det äckliga doft, eller dofter ska vi inte säga, lukter heter det ju när, på det sätt som du beskriver, av sprit och gammal sprit och allt som hänger med i det beroende. Men det du, som jag minns, som ni pratade om också ni två, jag tror det var du Sanna som sa om det här att man måste komma ihåg att det finns också den här starka, starka attraktionen som går parallellt hela tiden. Och att det tror jag utifrån sett så ser. Så förstår man inte riktigt det, utan det vill bara gå. Nej, men jag tänker så här, det är ju väldigt märkligt. Beroende är ju en sjukdom. Och det är väldigt viktigt att förstå det. Och det är precis som med annan psykisk sjukdom så är ju inte personer liksom sjuka hela tiden. Det finns ju en frisk kärna och det är den man älskar och har ett utbyte av. Och kärleken till den där friska personen kan vara så otroligt stark så att man tycker att det är värt att leva med missbrukets liksom, konsekvenser. Därför att det är beroendet och det, nu har man ju forskat fram det och kan se de här förändringarna i hjärnan som skapar det här väldigt svekfulla beteendet. Den här totala besattheten vid sin drog eller det beteende. Men ni beskriver nästan som att medberoendet blir också som en sjukdom. Att man, ja, men framförallt så handlar det ju om att anpassa sig till det här och det. Allt anhörigskap, alla som är anhöriga till någon som är sjuk anpassar sig till den situationen och går igenom någon slags kris. Men när man lever tillsammans med en alkoholism så kommer det så jävla mycket skam. Ja. Och man lägger på sig själv ansvar för man förstår för det första inte att det är en sjukdom oftast. Så att man går omkring i många år och liksom beskyller sig själv för det här. Det är jag som är liksom fel här. Så att han... Det gjorde inte du, Marta. Nej, det gjorde inte jag. Men i början då? Gjorde du inte det i början? Nej. Kände du direkt så här att han... Jo, jag tyckte det var hans problem och det var inte mitt. Jag sa det också många gånger, men att jag inte gick... Alltså beror ju egentligen inte på det här som du nu talar om, utan det berodde på det att jag har ju 4 barn. Tre av dem då är Henrik. Och framförallt ett av mina barn var så oerhört fäst vid sin pappa. Och dessutom har en sån personlighet att jag förstod att han kommer aldrig att lämna sin pappa. Utan går jag så då blir det de här 2 kvar. Mm-hmm. Och då har han ännu svårare att orka denna son. Han hade aldrig orkat med det naturligtvis med en pappa som svek och svek. Men det, för det, det lär man ju sig också när man läser den här boken att barnen blir också indragna i det här. Ett av barnen gömmer en flaska vid en poliskontroll så att där Henrik sitter och kör och är berusad och så vidare. Alla försöker ju då dölja det här på olika sätt. Det är ju klart att barnen ser och förstår ju hemskt mycket mer. Man kan ju inte tro att man kan dölja något för barn. Men hur skulle du beskriva ditt medberoende då, om du inte känner igen det just i den bilden? Nej, jag tycker inte om, alltså, det har jag ju grälat med. Med annan termen medberoende, därför att jag tycker att jag väldigt klart själv tog avstånd från den här problematiken. Det är inte min, det är hans. Men jag lämnar honom inte, jag går inte ifrån honom just på grund av främst den här ena sonen. Jag kan inte lämna honom med den här pappan. Och sen var det ju alldeles sant det som vi nu har sagt här flera gånger, att det var ju en oerhört stark känsla mellan oss. Och han var ju naturligtvis inte berusad dygnet ut, dagen i ända, år ut och år in. Utan tvärtom så kunde han ju... Han var ju blixtrande däremellan. Mm. Och han var ju definitivt alltså det som jag har kallat för min apelsinhalva. Vi var ju alltså som en apelsinskuren i tur. Och vi hörde ihop. Men skammen? Nej, men jag känner inte skam egentligen. Alltså nu skilde han ju sig, tror jag, från många andra. För han gick ju aldrig ut och drack. Han sprang inte omkring på stan och betedde sig och var... Ja, spydde offentligt och sånt, utan han drack ju hemma. Och det var ju inget roligt, men han hade ju sin egen lägenhet på andra sidan en gång där i vårt radhuskomplex. Så att han var ju där hos sig. Och så fick han komma in och äta ifall han stod på sina ben. Och så såg vi ju till förstås att han nu klarar sig där. Men det här falska hoppet som man tänker, som vi har pratat om, att man alltid tänker att snart så kommer han klippa sig och skaffa sig ett jobb och sluta dricka. Man blir förvånad över det själv, att man känner sig så naiv och nästan som ett barn. Jaha, nu ska allting bli bra, äntligen. Men det är för att man också är helt urlakad och uttumpad energi. Men jag kan ändå lite besvär mot det här att man århundradets kärlekssaga och det har man, det har jag också haft, det har du, men det är också ett, som vi skriver i boken, termen då Romeo och Julia-syndromet, att man tänker till slut är man så inne i sin isolering att det är vi mot världen, det är så romantiskt och så underbart, men det man gör är att man liksom tvättar någon annans byk egentligen under många år, för det, just liksom alkoholism blir ju bara värre och värre, psykisk ohälsa kan ju gå lite mer som en sjö, men det finns ju alltid en gräns man kommer till, en självbevarelsedrift.
gift. Mm. Mm. Jag vet inte om ni, när ni tog upp det, när kommer den här gränsen? Jag tror inte det alls är samma. Det är precis som du beskriver. Så här. Alla som är lever tillsammans med någon som är alkoholist upplever ju inte livet på samma sätt. Du har ju din upplevelse, jag har min upplevelse, jag har min gräns och du har din gräns. Just, men det jag upplever i alla fall så här generellt, det är att man förskjuter sina gränser. Och det skriver vi om i vår bok i Hövestansen. Det är en gemensam nämnare. Alltså, jag trodde aldrig att jag skulle acceptera att någon kommer hem efter 3 dagar och har varit borta bara och inte gått att få tag på. Mm. Mm. Det trodde jag aldrig. Och där jag befinner mig nu i mitt liv så kommer jag aldrig acceptera det igen. Mm. Men jag har varit i den situationen där jag på fullt allvar har tyckt att det har varit helt normalt att någon bara säger, nu går jag ut med mina vänner så kommer jag hem om 4 dagar. Vi ses. Mm. Och jag sitter bara, här i bebisen då. Hur kunde jag liksom gå med på det? Mm. Nu skulle jag tycka det var helt horribelt. När jag hade lite spädbarn. Så någon som försvinner och kommer hem och firar. Men är det ett uppvaknande i vem, var gränsen går som gör att du nu tycker att det är horribelt? För mig så är det ganska horribelt att se hur anpassningsbar människan är. Så att man i situationer kan anpassa sig. Men det måste till... ju vara att du blev så medveten till slut om att, vad du höll jag på. Jag blev medveten om mina egna behov och att så här... Faktiskt en människa säger att det här är inte normalt. Liksom. Du behöver inte känna att det här är okej. Okay. Märta, får jag fråga, när kom din gräns? Vad var det som hände? När kan jag inte säga nu, åtminstone så här långt efteråt. Men det var alltså fullständigt klart för mig att jag drog alltså en gräns, något slags vägg emellan oss. Du sköter ditt och jag sköter resten. Och du kommer inte över den här gränsen för att det... Du hör inte längre hit, står det någon, att nu får du köta det precis, för vi köter vårt. Mm. Och du hör inte längre hit, nu får du snava dig omkring för dig själv och vara berusad. Och det var ju alltså, någonstans kände ju han det här. Och det var ju på något sätt det yttersta, det här att du hör inte längre hit. Vi bryr oss inte, men då, och då hände någonting som gjorde att han kom tillbaka igen. För då blev han... Han fick ju leukemi. Mm. Och levde ju 5 år och 2 månader med denna dödliga sjukdom, där vi alla visste alltså att det här går ju inte att bli frisk. Men han sa inte att han skulle leva så länge, utan var det inte så att han... Nej, han sa att han var ju dramatiker. Alltså, han kom ju in och sa att jag har just fått veta att jag har leukemi och 10 dagar att leva. Och så tittade han på, och vi var ju alldeles som fall från skyarna. Men men då var ju medellivslängden var ju 5 år. Det längsta 10 och det där 10 dagar. Men då hade du faktiskt lämnat honom. I andan om, så att säga. Jo, jag menar, han bodde ju på andra sidan. Jag hade ju skiljt mig aldrig. Men nej, barnen återkommer ju också i den här diktsamlingen, eller dikten. Ja. Och det är ju där som du håller på runt barnen hela tiden. Ja, det är ju det. Har ni pratat mycket efteråt? Ja, vi har pratat väldigt, väldigt mycket om det här. Och jag är ju oerhört lycklig över att inget av mina 4 barn... 3 av dem, då tickande barn. Inget av dem har alltså alkoholproblem på det sättet. Att det skulle vara något sånt här. En dricker överhuvudtaget ingenting alls. Och den andra sonen dricker 1 droppe var 10:e år. Mm. Men de har liksom så att säga fått nog. De har sett det här. Och det är gott, men det är inte för mig, sa min pappa. Det handlar nu inte om alkohol. Men annars, att det liksom, liksom tickande och alkohol går inte ihop. Mm. Nej. Nu har jag ju barnbarn i och för sig, och där får man ju säga. Men jag tycker i slutet av boken, i en lilla försoning där på sjukhuset, när Henrik säger då att jag aldrig vågade tro på att du fanns där. Ja. Ja. Kan inte du beskriva det lite? Jag tycker det är så underbart. Mm. Eller underbart är inte alls, det är jättesorgligt. Men det finns ju ofta en maktkamp också i såna här relationer, för det finns skuld och det finns... Men det var ju just precis det här som egentligen är så svårt att sätta ord på, det här att vi hade ett så... oerhört nära förhållande och betydde så väldigt mycket för varandra, så att det var liksom ont och gott där naturligtvis, men det fanns så väldigt mycket bra där också, och det är ju just det här som du här just citerade, det här att så mycket onödigt, sa han, du fanns ju där hela tiden, att jag inte vågade tro på det. För det var ju det, att han hade ju vuxit upp med så väldigt mycket besvikelser i sitt liv. Och det gjorde ju detta att han inte vågade tro på människor. Det var liksom där som det skilde sig allra mest mellan oss. För jag trodde ju alltid på människor. För min uppfostran sa mig det, att människor vill varandra väl. Mm. Och som det går lite galet ibland.
Ja, nej, men det är en väldigt stark berättelse, för den pendlar ju mellan de här känslorna hela tiden. Men du är väldigt arg genom dikten. Oh, ja. Och det tycker jag är så befriande. Det är det man älskar. Det är det man tycker så mycket om, tycker jag. Jag läser ju allra helst i det arga texterna. Det är ju inte fråga om annat, för att nej, jag var ju rasande. Ja, och det känner man. Du fick ditt utlopp verkligen här. Jo, jag satt ju på nätterna i min röda soffa. Den är vit nu. Den är vit nu, ja. Det var ju första gången som någon uttryckte sig med ilska. Det var det som var sensationellt. Ja, det kanske det var. Den här boken finns du med i också. Där kan man läsa om ditt liv. Får jag lite reklam om den. Jag finns faktiskt också med där. Vi blev båda lika generade. Att vi blev utsedda till genier. Ja, det kändes ju liksom lite främmande. Ja. Men det är en podd som blev en bok som Moa Gammel har samlat ihop och skrivit. Och Ebba Witt-Brattström har skrivit ett fantastiskt efterord också. Vi ska prata mer du och jag. Men jag tänkte så här, Märta, nu. Du har fyllt 80 år och du har sagt att du har haft så mycket att göra, och du blev sjuk faktiskt. Mm. Så att du har inte firat din födelsedag, så jag har skaffat en blombukett här. Jag ska be att få gratulera dig så mycket. Vi får se. På födelsedagen. I lite i efterskott, men stort grattis på 80 år. Du är en sån förebild. Verkligen. Alltså, för att du har ju sagt att du är så upptagen så att du hinner inte riktigt med att du ska göra. Nej, och du har inte ens hunnit med att fira din födelsedag. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har skött upp den med det där. Så att du kan ju fira den länge. Och nu liksom, kan du börja, det här blir startskottet, så får du ta tag i den när du kommer hem. Åh, underbart.